Första kurvan, upp nu och på den andra sträckan då. Och så tar han en gång lite grann och Martin går på den sträckan och ser ut som Rasmus går förbi. Martin är upp och kommer med nu då. Går den tredje kurvan här. Sen är Falk längre ner fältet men åker det. Nu kommer de in här upp på Martin. Nu kan det bli Falk på första runden. Nu ska vi se Martin. Och så är det Falk och lite sista passet där.